Idag befinner jag mig uppe på toppen i Gran Alacant och jag ska visa er ett riktigt fint exklusivt hus. Härifrån så har vi väldigt fin utsikt över ett härligt grönområde. Huset ligger på en lugn, enkelriktad gata och här så kan vi ta oss in via grinden och vi har även möjlighet att köra in och parkera bilen på tomten. Välkomna in så kikar vi här inne. Nu står jag i hallen och här har vi väldigt fint ljusinsläpp och högt i tak. Huset är uppdelat i två nivåer så jag tänkte att vi går upp och börjar här. Nu har vi kommit upp till allrummet och här har vi en matplats och bakom mig så har vi ett vardagsrum som man enkelt kan göra om till ett fjärde sovrum. Och här har vi också sovrumsdelen med två sovrum och ett badrum. Till matplatsen så har vi utgången till en härlig terrass. Och härifrån tar vi oss också upp till den privata takterrassen varifrån vi har en otrolig utsikt över Alicante. Nu tar vi oss ner till bottenplan och här så kommer vi först till ytterligare en matplats kombinerat med vardagsrum och det härliga köket. Här så har vi det tredje sovrummet med tillhörande ensuite-badrum. Här inne har vi tvättstuga och en gästtoalett. Och ifrån allrummet så kommer vi ut till den privata poolen och till de otroliga terrassytorna. Så söker du en exklusiv villa i Gran Alacant med härliga utsikter så kan det här vara rätt hus för dig. Kontakta mig hos Scandiamäklarna ifall du vill veta mer. Välkommen hem!